Ja, hur har den här kampanjen varit? För det mesta har det faktiskt varit roligt, överraskande roligt. Det, där. Det kanske mest beror på att vi ändå har blivit ett gäng. Det är lite tröttsamt att hela tiden träffa samma människor som säger samma saker. Nej, utan det där att gänget liksom bakom kampanjen, att vi har roligt. Sen är det ju naturligtvis på det sättet att en del av de här utfrågningarna, när vi alla åtta är där, jag menar det där att hur många sylar får du i vädret på de utfrågningarna, det där att, och då kan det hända att min irritationsnivå sakta stiger. Det där. Men det där i de situationer när någon journalist överraskande nog är riktigt intresserad av vad jag tycker, det där, så är det faktiskt ganska bra.